Ja, det här får funka. Hej hörni och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag tycker ju att det är så jävla kul med YouTube. Det är ju ingen som har missat det. Så att det är så här, jag bara, gud vad skulle jag kunna göra nu? Och vad ska jag göra nästa video? Och så här, jag försöker typ göra ett litet schema. Det som står på tur nu är så här. Ni vet att jag har jobbat en del med Boho, eller Boho, eller hur man nu säger det. Jag säger Boho, är det fel så kommentera nedan så att jag slipper göra bort mig. När jag lägger ut samarbeten med Boho, framförallt på Instagram, då är det väldigt många som frågar, hur är kvaliteten? Hur är storlekarna? Hur är de i verkligheten versus på hemsidan? Så jag tänkte att låt oss göra detta klart en gång för alla. Så att den här videon är i ett samarbete med Boho och jag har klickat hem några av mina favoriter. Varför är jag så mörk under det ögat? Ja, skitsamma, nu orkar inte jag klaga mer. Jag kommer nämna alla storlekar. Ni kommer att få se en bild på hur det ser ut på hemsidan på modellen och hur det ser ut på mig helt enkelt. Det som jag tycker är svårt med YouTube är att man liksom ska plisa alla, förstår ni vad jag menar? Jag vet ju till exempel att mina manliga följare kanske inte kommer tycka det här är svinkul, men vet ni vad? Ni får ju se mig, ni får höra mig prata, så fortsätt titta. Jag tänkte faktiskt börja med en klänning. Den här klickade jag hem för jag kände så här, vad fan, det där skulle väl kunna vara en riktigt jävla nice nyårsblåsa. Ja, eller hur? Den har paljetter hela klänningen. I mitten här är det lite spets. Väldigt, väldigt fin. Så här ser den ut på modellen på hemsidan. Så låt oss nu se hur den ser ut på lilla mig. Nu hade jag ju gärna behövt en hjälpande hand här, va? Det här var svårare än jag trodde. Men vad i hela helvete, vad jävla svårt det skulle vara. Gud, jag är helt genomblöt innan jag ens har fått på mig första plagg. Oh, sådär, vad bra. Jag tycker att den här är hur fin som helst. Gud vad jag glittrar. Gud, jag blev jättepositivt överraskad verkligen. När det kommer till storlekarna, alltså det varierar lite, men jag brukar som regel alltid gå upp en storlek. Jag är en 36a vanligtvis, men det varierar lite. Ni vet, man pendlar ju lite i vikt, så att säga. Den här klänningen tog jag i 38 för att jag vill liksom så här, tänker hur mycket mat man äter på nyår. Man vill ju gärna inte att det ska sitta åt too much. Eller vill ni ha en snortajt, gå för er normala storlek. Jag tyckte i alla fall den här var hur fin som helst. Jag tror fan att det här kan bli en liten nyårsblåsa. Jag älskade verkligen detaljerna här fram. Och den har ju axelvaddar i sig. Jag tycker det är asfestligt med axelvaddar. Och jag brukar alltid köpa kavajer med axelvaddar. För jag tycker det är kul att se ut lite så här som svamp och fyrkant. Nu tänkte jag att vi går över till någonting som är lite mer vardag. Så att jag tänker att vi tar på oss ett par jeans. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag är fan lite orolig på att ta på mig de här. Därför när det kommer till jeans, jag är sjukt kräsen. Men jag vill inte att de ska sitta som ett korvskinn. Låt oss ta på de här jeansen. Eller förresten, jag kom precis på att jag inte har en BH på mig. Det skulle kunna bli jävligt bra content, men jag känner mig inte superbekväm med det. Så att jag tänker att vi tar ytterligare ett plagg. Och då skulle vi ju faktiskt kunna ta den här tishan. Jag tycker den här är skitcool. Så ser modellen ut på hemsidan i den här t-shirten. Och så här ser modellen ut i jeansen. Och så tänker jag att vi tar på oss båda så att det blir en liten outfit. Nej, men gud! Alltså de är precis så långa som jag vill ha dem. Men alltså de är fortfarande väldigt lösa i midjan. Inga konstigheter där inte. Det är det här jag menar. De är inte jättetajta i rumpan. Alltså jag kanske får köra lite mer squats. Så att den här rumpan fyller ut jeansen. Nej men alltså helt seriöst. De här var asnice. I like. I really like. Jag gillar också att de har slits. Vad säger man? Help. Slits nere vid benen. Så att, eller vid fötterna. Så att liksom skorna kommer fram. Och man får, ja, nej men. Jag gillar verkligen oversize. Så den här t-shirten tog jag i storlek large. I jeansen har jag faktiskt storlek 38. Så att som ni märker, jag går oftast upp en storlek för att få dem att sitta precis så som jag vill ha dem. Det här var otroligt, hörni.
kanske att vi testar den här i sånt batik. Batik, ser man batik eller batik? Alltså kan jag sluta, jag tror ju liksom att jag är någon slags modeikon. Och jag vet ju för fan inte ens hur man uttalar vissa material eller mönster eller någonting. Skitsamma, jag tänkte den här batikmönstrade tröjan. Jag har faktiskt en liknande grön som jag också har visat upp. Den ser ut så här på modellen. Och nu ska vi helt enkelt se hur den sitter på mig. Vad tycker ni? Som ni ser, den här är ju lite kroppad. Jag tyckte inte att det var skitsnyggt med de här jeansen på. Det får vara så. Vi kör med jeansen nu hörni. Det här handlar ju bara om att ni ska få se hur det sitter på. Det här är ju liksom ingen stylingvideo. Men vill ni ha en stylingvideo så för guds skull, kommentera här nere så kan vi lösa det. Den här i alla fall, den tog jag i även den storlek 38. Nej men den här är hur bra som helst. Jag vet inte, vad tycker ni? Alltså jag dör ju för det här mönstret. Och det här är ju en sån tröja som man kan ha till vardags, bara till ett par slappa byxor. Eller så kan man ju ha dem till ett par snygga skinnbyxor och klackar liksom när man går ut och festar. Alltså jag vill verkligen säga det, att jag är brutalt ärlig i den här videon. För jag vill inte lura er på något vis eller så här vilseleda er. Så att är det något jag är missnöjd med, då kommer jag säga det. Jag tänker att vi kan ju testa den här. Det här är ju för många säkert väldigt tråkigt. Alltså såhär, varför har hon beställt den? Men jag gillar ju verkligen simpla basplagg. Och det här är ju för mig den perfekta såhär, men jag ska på en söndagsbrunch. Ja men jag tar på mig min vita sweater från Boho. Den här tog jag i storlek large, även den. Men som ni ser, den är ju väldigt liten liksom. Och så här ser den ut på modellen. Och så här kommer den se ut på mig. All right hörni, den var faktiskt oversized. Men alltså fortfarande så här, inte too oversized. Jag tycker den är helt perfekt. Men gud, alltså kan jag sluta? Allt är verkligen bra. Men vad tycker ni? Alltså hur nice som helst. Det här bara med ett par vita sneakers. Alltså där har vi ju den mest relaxa outfiten man kan tänka sig, eller hur? Okej hörni, vad tror ni om att testa den här otroliga bakelsen? Jag är lite rädd att mina bröst inte kommer göra sig bra i den här, i och med att jag har lite mindre bröst. Men vi får se. Den här tog jag i storlek 38, även den. Gud, jag har verkligen gått upp i storlek på varenda plagg. Bra för er att veta, nu har jag nämnt det också 10 gånger, så jag tror ingen har missat det. Men i alla fall, låt oss ta på den här otroliga bakelsen. Som på modellen ser ut så här. Och på mig kommer den att se ut så här. Jag vet inte. Okej. Nej. Den är asnygg. Jag gillar den verkligen. Men, alltså jag tycker att jag har lite för små bröst. Alltså hade man liksom haft en kupa här, höll jag på att säga, jag har ju en kupa. Men hade jag haft en större byst så tror jag att den hade gjort sig snyggare. Det passade sig jävligt bra med jeansen dock. En liten färgklick liksom. Ja men okej, det här är väl typ den enda som jag känner mig lite skeptisk till. Men det är absolut inte på grund av själva tröjan, utan det är snarare mig liksom. By the way, jag måste visa er. Kolla det här. Alltså det här är någonting som jag mår så dåligt över. Och jag försöker verkligen inte tänka på det. Jag hade en leverfläck där som jag var superorolig för. Jag trodde att den var farlig, för att den, farlig säger man så, den hade börjat växa och den hade spridit sig. Så det var typ 3 leverfläckar i en. Och min mamma har varit på mig jättelänge så här att jag måste kolla upp den. Och sen så gjorde jag det, då bestämde vi oss för att ta bort den. Jag vet inte om jag gick till en jävligt dålig, ett jävligt dåligt ställe. Men R ser verkligen ut som skit. Det ser ut som att jag har en liten prinskorv som ligger och vilar liksom på bröstet här. Men skitsamma, vi skulle inte prata om mitt R. Vi skulle prata om den här toppen som är skitsnygg. Men hade jag haft större bröst hade den suttit finare tycker jag. Jag tänker nu att vi ska testa den här, som det är en jeansjacka med lite päls på kragen, även här nere vid ärmarna. Den här är jag lite skeptisk till, men den kan ju se mycket bättre ut på än vad den gör på galgen så att säga. Så här ser den ut på modellen, skit snyggt. Så ja, vi hoppas väl att den sitter lika bra på mig helt enkelt. All right, det var exakt det här jag trodde. Nej, det här var inte min grej.
Alltså så här, den är absolut inte ful, men jag känner mig liksom inte superlyxig i den, förstår ni vad jag menar? Jag hade fasen velat haft den utan de här. Det här är liksom, nej, det här var inte min grej. Men återigen, den är absolut inte ful. Det är bara, den passar inte jättebra på mig tycker jag. Men när vi ändå är inne på jackspåret så beställde jag också en pufferjacka, puffjacka, dunjacka. En dunjacka i en lite längre modell. Och här har vi den. Den här har jag sjukt höga förväntningar på. Den ser ut så på modellen. Och jag tänker vi sliter på oss den här på en gång, får vi se hur den sitter. Ja men gud, den här var nice. Absolut. Och som ni ser, den är lite längre. Jag tror inte, om jag ska vara helt ärlig, för när man beställer dunjackor som inte liksom är från kanske ett lyxigare märke, så är de ju inte så varma liksom. Den kommer definitivt vara för kall för att ha hemma i Norrland, så mycket kan jag säga. Men skitsnygg, och vad fan, man kan ju ha den liksom tills det blir för kallt. Så att den här funkar helt perfekt. Nu är det faktiskt bara ett plagg kvar. Och så som ni vet, by now, så älskar ju jag stora oversize hoodies. Och här har vi den. Den här är skitsnygg. Jag känner på mig att det här kommer vara någonting som jag kommer bo i. Så här ser den ut på modellen. Och så här ser den ut på mig. Voila! Jag såg att jag hade fått en liten fläck på den. Så att om ni undrar varför det är lite blött där, så är det för att jag var tvungen att tvätta bort det. Jag älskar ju det här, hörni. Jag älskar ju stora oversize tröjor. Jag tycker liksom att det här är så snyggt och det här är så chill. Den här är också så pass lång så att man typ skulle kunna ha den till bara ett par strumpbyxor och ett par snygga boots till exempel. Men alltså det här förstör ju hela videon. Och så avslutar jag med det här liksom. Så jag blir så less på mig själv. Den här är också i storlek large. Nej men skit skön. Okej hörni, men det var det. Om jag skulle utvärdera det här lite då. Alltså det finns ju en anledning till att jag fortsätter att jobba med Boho. Och det är för att jag tycker verkligen att det är bra grejer. Vissa saker är av lite sämre kvalitet. Till exempel jeansjackan som jag visade upp. Den tyckte inte jag var så här sinneskvalitet. Alltså om jag skulle liksom ge ett poäng liksom för hela beställningen. Nej men då skulle den hamna på 9 av 10 liksom. För att det var ett plagg som jag inte var nöjd med. Nu är ju största frågan bara om den här videon kommer bli en jävla flopp, för att den här kanske inte intresserar så många. Jag tänker så att vi måste ju testa oss fram lite. Jag tyckte det var skitkul att göra det här, för jag älskar ju kläder och mode. Även om jag inte liksom kör någon styling nu, så är det fortfarande, jag älskar ju det här. Jag tycker det är så kul. Återigen, låt mig veta vad ni tycker. Tyckte ni att det här var bra? Let me know. Tyckte ni inte att det var det? Då är det faktiskt okej att lämna en tumme ner. Nej, det är inte. Alltså jag har en jävel som trycker på tummen ner på alla mina videos, och jag vill veta vem du är. För jag blir så här: om du inte gillar videosarna, varför är du inne och kollar på dem gång på gång på gång? Tror du att det ska bli bättre? För det kommer det bli, så att keep on watching. Istället för att bara lämna en tumme ner, skriv gärna i kommentarsfältet att nej men den här videon, den tyckte inte jag var bra på grund av. Därför jag blir så här, jag blir fett frustrerad. Jag tyckte det här var kul, hoppas ni också tyckte det. Lämna en tumme upp om ni tyckte det. Skriv i kommentarsfältet om ni vill ha mer av det här, så får vi se helt enkelt om det blir mer av de här videosarna eller om ni tyckte att det här var jävligt tråkigt. Tack för att ni har tittat. Glöm inte bort att prenumerera. Måste jag säga det i varje jävla video. Ni vet att jag vill att ni prenumererar, så att jag tänker inte tvinga er. Eller så tänker jag det. In och prenumerera. Tack hörni för att ni har tittat. Hoppas ni får en helt fantastisk dag.